Hej, hej bloggen. Just nu så står jag ute och väntar på min mamma och hennes sambo. För vi ska åka iväg och kolla på hockeymatchen. Det ska bli jättekul. Jag hoppas att ni har det bra där ute och att ni kommer ha en superbra lördag. Så hörs vi lite senare. Hej då!